Hej hej, Joakim Borgve, Infor Solutions. Tänkte prata lite kort, introduktion, HTML. Och då det är en introduktion så kommer vi inte gå in så mycket på HTML5 utan hålla oss till HTML4 i huvudsak. Lite HTML5 kommer bli, men i huvudsak HTML4. Men vi börjar från början. Taggar, vad är det? En tagg börjar och slutar med ett större än och ett mindre än tecken. Och de ska avslutas på ett eller annat sätt. Vanligtvis på det här sättet. Det vill säga med en starttagg och en sluttagg. Men kan också ha självstängande taggar som då ser ut så här. Finns en mängd olika typer av taggar som används vid olika tillfällen och till olika saker. Och vi kommer titta på några av dem. Men det som är... ska vi säga. Ja, från början så har vi två typer av de här taggarna som alla taggar kan kategoriseras inom. Och det är då block och inline-taggar. Och vi börjar med att kika på några exempel på blocktaggarna. Så har vi div, p och h-taggarna. Det är inte så noga om du inte vet vad de gör just nu. Men vad du bör veta är att det är blocktaggar. Vilket innebär att en blocktagg kan inte ha andra taggar bredvid sig. Den fyller automatiskt upp hela browserfönstret. Och vad man kan göra med blocktaggarna också är att man kan sätta en bredd och en höjd på dem. Vilket man inte kan med inline-taggar. Ja. Inline-taggarna. De kan man inte sätta en bredd och en höjd på. Men de kan flöda som vanligt med resten av texten. Vilket betyder att man kan ha text runt dem. Och man kan använda dem bara dels för styling. Alltså sätta en färg i form eller vad det nu kan vara. Eller man kan använda dem för en funktion. Som en A-tagg till exempel för att länka information som man kan ha direkt i texten. Vad har man då till vad? Ja, till att börja med så behöver man kategorisera lite olika vad de lämpar sig till bäst. Och jag har kommit fram till att det finns tre olika typer av kategorier där man, som man kan gruppera taggarna inom. Och den första som jag tänker mig är presentation. Alltså ja, det du ser men inte som du interagerar så mycket med. Vilket du däremot gör med funktion, länkar, knappar, formulär, sådana saker. Struktur, hur man... placerar sin data alltså på sidan och hur den relaterar med varandra. Kan vi säga tabeller, lister, sådana saker. Några exempel på presentationstaggarna. Div-taggen gör inget vettigt annat än är ett block. Och dess motsvarighet inline är span-taggen. Och sen har vi p för paragraf och img för image, det vill säga för att kunna visa bilder. Funktion, då har vi A-taggen för länkar. Och så har vi formulär, form-taggen, input-taggen för att skriva in text på en rad. Text-area för att skriva in text på flera rader. Select, alltså en drop-down, button för knapp. De här är ju inte på något vis alla taggar som finns utan det är alltså bara exempel. Struktur. Har vi en drös, tabell och alla typer av taggar som hör till tabelltaggen. H
H-taggarna, rubrikerna, i fallande ordning. H1 som då är den största och H6 som är den minsta. Och så har vi de olika listorna. UL, OL och DEL. UL, unordered lists, det vill säga har ingen inbördes rangordning, utan ser vanligtvis ut som en punktlista. OL, ordered lists, som då automatiskt numreras. 1, 2, 3 och 4. Och så vidare. DL, definition lists, för att definiera termer och beskrivningar som relaterar till termerna. Fieldset är en vanligtvis inom form. Man kan nog, det är nog bara till och med giltigt att använda den inom formtaggen för att gruppera fält. Lämpligtvis strukturera formulär. Några exempel. När har man vad vart? Är nästa logiska fråga då. Ja, först så behöver man ju veta vissa regler. Och vissa saker kan inte stå själva. Prata lite om det precis, att fieldset-taggen hör hemma i form-taggen. Den kan alltså inte stå själv. Det är samma med en input-tagg. Gör sig inte utanför en form-tagg heller. Därför att formtaggen är den som ser till att skicka in det data som du skriver in på taggen. Kan vi tänka oss mer? Ja, det är det. Vi får säkert återkomma till det. Några regler om block och inline-element som jag nämnde. Du kan inte ha ett block-element i ett inline-element. Inline-element, som du kanske kommer ihåg, var element som löper med texten. Och man kan inte sätta en storlek på dem, det vill säga en width eller en height. Och, men blockelement kan innehålla alla andra blockelement, för att då är de fortfarande blockelement. Ganska logiskt. Och varför du inte kan ha block element i ett inline-element är för att då kan det inte flöda längre med texten, och därför är det då följaktligen inte längre ett inline-element, och det kommer därför heller inte att validera. Browsern kommer inte att explodera, men du kommer inte kunna validera din HTML-kod, vilket vi ska titta på om en stund. Inline-element i andra inline-element går förstås bra också. Undantaget från regeln är då H1 och H6, alltså rubriktaggarna, är egentligen blockelement. Det vill säga att de fyller automatiskt hela browserfönstret i horisontalläge. Och de kan bara innehålla inline-element. Alltså inte som andra generella blockelement innehålla andra blockelement. Kan vara bra att veta. Ja, det här kanske är lite förvirrande och rörigt, så att vi kan ju kika på några exempel. Texten markerad i grönt är då giltig. Koden är inte komplett, utan jag har kortat ner den bara för att illustrera. Det skulle till exempel på input där, så skulle vi ha då ett namnattribut, ett id-attribut. Det är väl det vi skulle ha på länken här. Skulle vi ha en länk kanske inom href-attributet här mellan citationstecknena. Samma sak här till src-attributet för script-taggen, så skulle vi ha en URL som pekar ut ett script-library. Men här bara för att illustrera nästlingen utav de olika taggarna. Som vi sa, input-taggen måste ju finnas inom en form-tagg. För att vara logisk och giltig. Och här pratar vi alldeles nyss då om att rubriktaggen kan inte innehålla andra blockelement. P-taggen är ett blockelement, så att den där kommer inte att vara giltig. Däremot så kan vi ha div-taggen, blockelement igen, med p-taggen som är ett annat blockelement. Blockelement till blockelement är helt okej. Title-taggen har jag inte pratat så mycket om tidigare, men den måste ligga i head-taggen som ligger högt upp på sidan. Den kan inte ligga i body-taggen. Och här har vi en som
ofta orsakar en del huvudbry. Till exempel att man vill ha en länk med kanske en större yta. Säg att du har en, ja, ett block som du har stylat till en viss storlek. Och då vill du att hela det blocket ska bli klickbart. Så skulle man kunna tro att man vill göra på det här viset. Och det kan man, men det kommer inte validera. Så att det finns andra sätt som jag inte tänker gå in på nu. Men sådär är inte det bästa sättet. Och tidigare har man även rekommenderat att skripttaggen då för JavaScript-bibliotek ska ligga i headtaggen. Men det är helt giltigt att lägga den i bodytaggen. Numera är det till och med rekommenderat att skripttaggen ska ligga i botten på bodytaggen. Och det har med prestandaskäl att göra. Därför att externa script libraries blockar renderingen av sidan. Den fortsätter inte att ladda resten av sidan förrän hela scriptbiblioteket är nedladdat. Och därför är det bäst att ha den då i botten på sidan. Vilket gör då att alla bilder, texter och så vidare visas först innan scriptbiblioteket laddas ner. Vilket gör då att sidan blir så snabb som möjligt, i alla fall ur den aspekten. Ja, fortfarande förvirrande. Hur ska man hålla reda på allt det här? Ja, dels så lär man sig med övning. Och man kan då validera, jag pratade lite om det några gånger. Och att man validerar sin HTML-sida, det gör att man skickar koden till V3C som är en gruppering med kloka människor, får vi hoppas. Som sätter diverse standards för hur en HTML-sida bland annat ska se ut. Hur koden till den ska se ut. Och då kan man skicka sin kod. Och så räknar den lite och så får man tillbaks något bra, förhoppningsvis. Som säger då, ja, det här var okej eller nej, det här förstår jag inte. Och så får man gå därifrån. Vi ska kika lite på det sen. Validera din HTML. Precis det vi pratade om. Okej, det här verkar ju bra. Men ibland så har det blivit lite mycket fokus på validering i sig. Så till den milda grad att man väljer att undvika lösningar som egentligen för funktionens skull hade varit bäst. Då motverkar validering sitt syfte. Prio är funktion och utseende och validering är mer av ett verktyg för att uppnå funktion och utseende. Så att validerar inte sidan så är det inte hela världen. Det beror på förstås lite vad det är för fel. Om det är nästlingstaggar eller säg att man har glömt att avsluta en tagg till exempel. Då är validering jättebra att fånga upp det. Som strukturfel, nästlingsfel, alltså att man har lagt fel tagg inom fel på fel ställe på sidan. Glömt att stänga taggar. Alltså du har ingen avslutningstagg till exempel på din div-tagg. Och det kan få väldigt konstiga konsekvenser. Eller man har glömt attribut som är required. Alltså att de är tvingande, man måste ange de attributen för att koden ska fungera på bästa sätt. Då är validering ett jättebra verktyg för att hålla kollen på det här. Så validera ofta och tidigt. Kommer att underlätta en hel del i det långa loppet. Precis, problem. Sidan ser inte alls ut som du har tänkt dig. Den verkar konstig. Renderar underligt, ser underlig ut. Största allmänhet. Mycket troligt att du kanske har glömt en stänga en tagg eller att du har fel tagg på fel ställe. Och det fångar då alltså valideringen upp. Och man då använder den här webbsidan eller URL:en för att validera sin data. Det finns även ett jättebra verktyg för bland annat Firefox för att validera. Och den heter Web Developer Toolbar, Web Developer Toolbar, och det är alltså en add-on till Firefox. Den har också en massa andra bra verktyg som underlättar webbutveckling.
Så den kan jag rekommendera. Det kommer finnas länkar till den här screencasten sen. Så jag behöver inte lägga det på minnet just nu. Way of the HTML. Vi har pratat lite tidigare. Presentation, funktion och struktur. Och det är bra så långt. Men det finns ett par andra saker som också är viktiga. Men som kommer in senare i kurs. Men jag vill ändå att ni ska ha det med er på er resa. Och den första är då relaterad data. Det är en stor sak som man pratar om. Semantisk HTML och sådana saker. Och semantisk HTML eller relaterad data, det är alltså data som hänger ihop på ett eller annat sätt. Som har en struktur. Och varför är det viktigt och bra? Ja, sökmotorer är väldigt viktiga. Du kan skriva världens bästa sida, men om ingen hittar den på någon sökmotor så ja, kanske det inte är så kul. Och sökmotorer gillar relaterad data. Det är generellt bättre. Det blir lättare att skriva kod, koppla på kod i efterhand om man har data som hänger ihop på ett eller annat sätt. Exempel på data som hänger ihop, det är ju lister. Att man strukturerar sin kod med rubriktaggarna, H1, H2 och så vidare på ett logiskt sätt. HTML5, då blir det jättemycket relaterad data. Det är inte så mycket i HTML4, men man måste börja någonstans. Så tänk på det tills nästa gång. Separation. Det har funnits länge. Det är att man alltså delar upp sidan i tre delar. Första delen som vi har pratat om nu, det är information, alltså texten som syns på din sida. Och nästa del är då att du kanske vill styla den, alltså färg, form och så vidare. Och det sista är då funktion. Det vill säga att det händer saker när du klickar på länkar, det kanske är någonting som animerar in eller ja, ändra färg och ja, vad du nu vill göra för någonting. Och traditionellt sett, historiskt sett, så har man blandat allt det här i en salig röra. Det vill säga att din styling-information finns i din HTML-fil tillsammans med din funktion, alltså vanligtvis JavaScript. Alltihopa i en salig röra. Och det är dåligt av flera anledningar. Så att man vill alltså separera dem. Och då har du externa style sheets för din design, styling. Och funktionen i externa JavaScript-bibliotek. För att koppla funktionerna med late binding till knappar och annat. Och fördelen med det är bland annat underhåll. Att det blir lättare att underhålla. Och det blir då bättre prestanda. För gör du en uppdatering av din text, vilket man vill göra ibland, så kommer den också att ladda ner både din style och din funktion om du inte har separerat dem. Vilket gör att du får sämre prestanda på sidan. Och det blir svårare att underhålla. Du kan till exempel inte ärva funktioner om du har, så att du alltid har en knapp på sidan som bokmärker den eller ja, någonting annat smart. Och du kommer på att attans, jag behöver uppdatera den här koden. Då måste du gå in på varje sida där du har den här knappen. Hade du lagt den i ett externt JavaScript-bibliotek hade direkt att ändra på ett ställe. Så hade den slagit igenom överallt. Och samma med design och styling. Vill du ändra bakgrundsfärg på hela din sajt, räcker det med att du ändrar på ett ställe i ditt style sheet. Hade du embeddat, alltså skrivit in styling direkt på HTML-sidan, hade du behövt gå in på varje HTML-sida och ändra. Och det är inte så roligt. Best practices. Det finns ju några regler som är kloka att följa. De är på inget vis komplett, men det är en bra början om man inte är riktigt torr bakom öronen när man ska börja med HTML-utveckling. Så att den här listan är inte komplett. Men börja med att följa de här. Rätt tagg till rätt sak.
kan låta enkelt, men ett vanligt exempel är till exempel att du har ett formulär som ska skickas in till en server, och många använder då en A-tagg, det vill säga en länk, för att skicka in den här. För de tycker kanske att ja, länkar de är enklare att styla och sådär. Men det är inte semantiskt korrekt. Utan en button-tagg är då det lämpliga. Därför att en länk ska länka till data. Medan en knapp används för någon form av åtgärd. Och i det här fallet så är åtgärden att skicka formuläret. Och därför lämpar sig heller inte en länk. Det kan vara också lite förvirrande, för man kan ofta högerklicka på länkar och öppna dem i ett annat fönster. Sådana saker. Och det är heller inte logiskt att öppna inskickandet av ett formulär i ett annat fönster. Så, ja. Rätt tagg till rätt plats. Rätt tagg till rätt sak. Samma sak som att du BR-taggen kan du i princip glömma. Använd P-taggen istället. Den är inte förbjuden, BR-taggen, men det kan vara dumt att använda den av den anledningen att BR-taggen är svår att styla. Alltså man vill ändra mellanrummet mellan raderna senare, säger vi. Och har du haft en BR-tagg här så hade du fått problem. Hade du däremot lagt de här inom, nu är det här en lista då, men om det hade varit två textrader och du hade lagt dem inom en P-tagg istället, så hade jag kunnat styla dem väldigt enkelt och säga att det här, det ska vara det här avståndet, eller det ska vara smalare eller bredare eller vad du vill, så att det blir mer flexibelt. Rätt tagg till rätt sak, några exempel. Lowercase till allt. Historiskt när HTML kom, eller i alla fall så länge som jag höll på, sen 99, så var det High Chaparral med textstorleken, alltså lowercase, uppercase, vad du nu vill använda. Sen kom XHTML och det var ju coolt, så det slängde man sig över. Och då skulle det vara lowercase till allting, det vill säga små bokstäver. Och nu i HTML5 så får man göra hur man vill. Men jag rekommenderar er att använda lowercase. Det ser helt enkelt prydligare ut. Men det har ingen funktionell betydelse. Men koden blir lättare att läsa. Citattecken runt attribut. Man kan klara sig utan. Men man kan också få en massa problem. Så det enklaste är att alltid använda sig av citattecken runt attributen. Ja, det var vad jag har att säga om det. Avsluta dina taggar. Man kan också, i XHTML skulle man avsluta allting. HTML behövde man inte avsluta allting. Man kunde klara sig utan. HTML5 är vi tillbaks på HTMLs goda tid. Att man kan klara sig utan. Men det bästa är att avsluta alla taggar. Start och sluttagg. Och är det att du bara har en tagg, alltså ingen sluttagg som input-taggen, så en självstängande tagg, det vill säga en slash precis i slutet på taggen. Det är min rekommendation. Grunddesign är ett egentligen mer avancerat ämne, men man ska försöka tänka på att inte ha så många nivåer i din kod. Om man tänker sig ett filträd, filhanteraren i Windows exempelvis, så ska det vara så få nivåer som möjligt. Och det har att göra med prestandan på din sida. Om man blir tvungen att tänka till i sin struktur, vilket gör att tänker man till istället för bara slänger sig över koden, så kommer den också bli lättare att underhålla. Och i och med att den är grund, så kommer den med största sannolikhet att bli snabbare att rendera. Alltså leverera den till den användaren som kommer till din sida. Och det vill vi ju göra så snabbt som möjligt, naturligtvis. Ja, det här är då i princip en minimal HTML5-sida.
Den går att göra ändå mindre, men i alla praktiska hänseenden så är det här det minsta man behöver. Och vi börjar från början. Det är då Doctype. Ni har säkert tidigare sett, om ni har hållit på med HTML lite tidigare, så har ni säkert sett den gamla typen av Doctype som ser ut någonting så här. Betydligt längre och krångligare att skriva. Men i och med HTML5 behöver man alltså bara skriva den här. Och det kan ni börja med på en gång. Det finns ingen anledning att göra någonting annat. Den stöds av alla moderna browsers, till och med Internet Explorer 6. Utan någonting extra. Och anledningen till att man anger en doctype är för att berätta för browsern vad det är som kommer. För det kan vara lite allt möjligt som browsern får ta emot. Det kan vara bilder, det kan vara text, det kan vara XML, JSON. Och ja. Så då sätter man den här. Det är inte ett måste. Men gör man inte det så går browsern in i någonting som kallas för Quirks Mode. Alltså i och med att den inte vet vad det är som kommer så måste den försöka lista ut det själv. Och då kan din sida se ut lite hur som helst. Vilket oftast är dåligt. Och i och med att browsern inte på förhand vet vad det är som kommer så måste den räkna ut det. Vilket gör att det kommer ta lite längre tid att visa upp sidan. Så i 999 fall av 1000, ange en doctype. Och är du osäker, ange en doctype. Det är ett råd. HTML-taggen ser inte så mycket ut för världen, men den kan vara bra till ett par saker. Och det första och enklaste är lang-attributet, lang för language. Och där kan man ange vilket språk som din sida är på. Ja, vi som besöker den förstår ju kanske det på automatik förhoppningsvis. Men en sökmotor som kommer dit har inte lika lätt. Så den kan använda lang-attributet. Och även skärmläsare är vanligt att de använder lang-attributet för att kunna läsa upp den text som du har på din sida för synskadade exempelvis. Så det är väldigt lätt att lägga till. Det är bara att skriva in lang lika med. Och landskoden, SV för Sverige eller EN för USA och England. Och så vidare. Och man kan även sätta en klass på den. Jag har inte pratat någonting om klasser tidigare. Och klasser har egentligen med nästa kurs att göra. Men lite kort så använder man klasser för att styla och gruppera information som man vill styla. Till exempel om alla inputfält ska vara en viss bredd. Så kan man sätta en klass på dem. Man kan döpa till vad man vill, men gärna någonting som är lätt att komma ihåg och förstå. Och har man då en server-side, alltså en server som levererar ditt data, så är det enkelt att sätta en klass på den här och säga, sniffa ut vad är det för browser som kommer hit. Är det IE9 eller är det IE6 eller är det Firefox eller vad kan det vara? Och så sätta en lämplig klass här. För att det underlättar sen när du ska göra din styling. Det är inte så mycket ni behöver tänka på nu. Men jag tänkte att ni skulle ha mer det i alla fall. Headtaggen. Det är vissa saker som bara kan ligga i headtaggen. Till exempel title som vi ser nedan. Styles. Alltså CSS. Länkade CSS-filer. Metataggar. Det är sådana saker som bara kan ligga i headtaggen. Så den är viktig. Titletaggen ska du ha med. Det är det som syns överst i browserfönstret. Som också den text som syns när användaren bokmärkar din sida. Och det är den text som syns på sökmotorer i länken till din sida. Så den är viktig att tänka på. Och används också för sökmotoroptimering. Alltså det som står här är av vikt, så tänk er för när ni sätter den. Bodytaggen, det är här allting som era användare kommer interagera med är det som ligger mellan bodytaggarna. Tabeller, text, data, alltihopa, det ska in här emellan. Frågor.
på det. Det är lite svårt att ställa live till mig nu direkt kanske. Men ni är välkomna att skriva kommentarerna eller skicka ett mejl. Länkar ska finnas tillsammans med den här screencasten. Ja, tack för mig för att ni tog er tid och koda hårt.